Hej och varmt välkomna till Futurions seminarium här idag. Jag heter Ann-Therese Enarsson och jag är vd på Futurion som har fokus, ska jag säga, på framtidens arbetsliv. Det är vi. Och idag ska vi prata framtid. Vi ska till och med prata om framtida generationerna. Vi är här för att prata om generation genväg. För att ta koll på de ungas trender. Värderingar är ju ett sätt att veta och kunna förutsäga och ha koll på vilka värderingar och samhälle vi kommer att forma framåt. Jag ska inte bli långrandig, mer än att säga att ni som inte tog lunch nu, finns det säkert lunch på vägen ut. Finns lite wraps och dricka kanske kvar. Rapporten ser ut så här, ligger på vår webb. Vill ni också ha den tryckt, hör av er till mig så skickar jag den när jag kommer hem. Men jag tycker vi inte sitter här och smälter bort, utan vi sätter igång på omedelbart. Och jag vill presentera först och främst rapportskribenten Anton Landehag, min kära kollega. Varmt välkommen! Tack så mycket! Take it away! Ja, vad kul att så många kommer hit och svettas. Anton Landehag heter alltså jag, jobbar som samhällsanalytiker på Futurion och har författat rapporten med titeln Generation genväg. Och det är ju då en rapport som behandlar den kommande ungdomsgenerationen som tittar på vilka värderingar som ser ut att prägla den generationen som kommer. Och om namnet sticker i ögonen, vi hoppas att det snarare ska uppfattas som en kärleksfull blinkning mer än något annat. Så ungas värderingar. Vi ska börja med att prata lite. Jag ska prata lite kort om värderingar. Vad värderingar är och vad det har för betydelse. Så värderingar är ju grundläggande övertygelser och principer som fungerar som en intern kompass för både individer och grupper. De kan vara medvetna eller omedvetna och de är ofta inlärda genom kulturell och social påverkan, utbildning, familj och så vidare. Och värderingar är avgörande för hur vi ser på en lång rad saker. Bland annat koncept som rättvisa, jämlikhet, frihet, trygghet, ansvar och så vidare. Och vi kan studera både individers värderingar men också grupper eller samhällens värderingar. Då pratar man ofta om kultur eller normer. Och värderingar är inte statiska, de förändras över tid som en följd av förändrade materiella förhållanden, teknikutveckling, kulturell utveckling. Alltså samhällsförändring får genomslag i förändrade värderingar. Och det får de på ett sådant sätt att det bildas generationer. Hur det kommer sig? Ja, generationer är ju då grupper av individer befinner sig i liknande ålder och delar erfarenheter, i typfallet också då normer, beteenden och värderingar. Vi formas av den tid vi lever i och unga är mer mottagliga, mer adaptiva, suger upp det samhälle de befinner sig i högre grad än äldre. Och därmed så finns det goda skäl att använda det något slitna begreppet barn av sin tid. Generationer som ofta beskrivs i någon typ av allmän debatt, så en kort repetition. Man pratar om baby boomers som är födda efter andra världskriget fram till mitten på 60-talet. Generation X, då mitten på 60-talet till tidigt 80-tal. Generation Y, eller millennials som är det vanligare använda begreppet, som är födda från tidigt 80-tal till mitten på 90-talet ungefär. Och så därefter generation Z som är den senaste ungdomsgenerationen som vanligtvis beskrivs. Vi beskriver alltså generationen som kommer efter Z. Och här är inte gränserna knivskarpa. Vi kan inte säga idag helt säkert vilka årskullar som kommer tillskrivas generation Z, vilka som kommer då skrivas in i det som väldigt sannolikt kommer kallas generation alfa i någon typ av bredare allmän debatt. Men som vi alltså har valt att beskriva med begreppet generation genväg. Och, vad är det då som motiverar Futurion att ta fram den här rapporten? Jo, här får man då titta på, vi tycker att vi har kommit till insikt om att det vi under en tid förväntat oss om unga, om ungdomsgenerationen, och det gäller egentligen båda de två senaste ungdomsgenerationerna, verkar vara under förändring.
Både då millennials och generation Z har beskrivits som tydligt idealistiskt motiverade. De har velat göra skillnad. Och det här präglar både synen på arbetslivet, men också synen på konsumtion och varumärken, likväl som politiska preferenser. Man har värderat hållbarhet, jämställdhet, antirasism. Man har ställt krav på arbetsgivare att vara ansvarsfulla inom en rad områden. Och det har inte uppfattats som coolt att jobba ihjäl sig. Och pengar och lön har inte räckt som motivator kopplat till arbete. Och om vi pratar om då generation genväg så... Ja, det ser fortfarande ut som att man värderar balans mellan arbete och fritid. Men man värdesätter också det materiella. Man värdesätter lön, pengar, status i klart högre grad än de två tidigare ungdomsgenerationerna. Och den här tendensen den syns både i frågor som handlar om vad som är viktigt i ens liv generellt. Men kanske ännu tydligare i vad gäller det man värderar i arbetslivet. Jag ska säga att vi har samarbetat med analysföretaget Ungdomsbarometern och där finns ju fördelen att de sitter på väldigt långa tidsserier. Så vi kan titta på hur synen på olika frågor har förändrats över tid. Och generellt, nu visar jag inga grafer och bilder, det finns i rapporten för den intresserade. Men vi kan konstatera att raketen bland svarsalternativ inom flera egentligen olika frågor är... olika varianter av att tjäna pengar. Det är det som fler unga anger att de värderar, både vad gäller vad som är viktigt i ens liv generellt och också när man det kommer till val av yrke. Och när det här också då kombineras med ett minskat studieintresse och en önskan att fortsatt ha balans mellan arbete och fritid. Man svarar till och med att om man får välja så vill man gärna jobba lite och har lågt ställda krav på sig från arbetsgivaren. Det väcker ett antal frågor hos oss. Och så här, vi vet att dagens digitala landskap har förändrat hur värderingar skapas, hur värderingar upprätthålls. Och informationsinhämtningen har förändrats. Det gäller förstås inte bara ungas informationsinhämtning, men det är bland unga som det här får effekt i och med att unga är mer adaptiva på så sätt. Och vi har inte ägnat oss åt scraping eller någon typ av AI-analys. Det kanske får bli en metod för ett senare projekt, men vi vågar ändå hävda, må hända lätt anekdotiskt, att sociala medier innehåller en lång rad exempel på hur en optimal morgonrutin ser ut. Hur man ska bygga upp en passiv inkomst eller bli skuldfri och så vidare. Hur man ska hacka livet. Och vi menar att här ser det ut som det har växt fram en veritabel hackermentalitet bland kommande ungdomsgeneration. Och det här får man väl tycka i grunden är något positivt. En strävan att söka den snabbaste, effektivaste vägen från A till B. Men det väcker ju frågorna, hur blir mötet med arbetslivet för en generation som vill ha hög lön, lite arbetstid, låga krav från arbetsgivarna? Och här får vi också ställa oss frågan, lyckas man hacka arbetslivet? Lyckas man hitta en genväg? Och lite inom parentes så tänker jag att vi också kan uttala, stavas genvägen AI och arbetstidsförkortning? Det är frågor som det går att diskutera på helt separata seminarier än idag. Men de slutsatserna vi drar är att förändringarna i den kommande ungdomsgenerationen kommer att ha betydelse för alla som har med de här ungdomarna att göra. För arbetsgivare så är utmaningarna uppenbara. Hur attraherar man en ungdomsgeneration som just vill ha då högre lön, lägre krav, kortare arbetstid? Och för fackförbunden, hur balansen hittas? Unga värdesätter det materiella, det ligger ju ganska nära någon typ av facklig grundidé, det fackliga löftet. Men här handlar det om att hitta balansen mellan det idealistiska och solidariska och betydelsen av egenintresset. Där stannar jag och ser fram emot att lyssna på panelsamtalet och kanske komma tillbaka lite senare. Vi kan stå gärna kvar, tycker jag. Och nu vill jag tack för en bra dragning och för spännande insikter som vi nu ska diskutera med vår panel som jag önskar och välkomna upp. Och då börjar jag med Dalia Eid som är andre vice ordförande för Vision Fackförbundet. Välkommen upp. Henrik Byström, kommunikationschef på Max B
Burgers, eller? Ja, ja. Och Nora Berova som är ordförande för LSU, Landsrådet för Sveriges ungdomsorganisationer. Barn- och ungdomsorganisationer. Barn- och ungdomsorganisationer, precis. Det stämmer. Vad tänker du när du hörde det här? Alltså det, jag tycker att det är, både de här rapporterna från Ungdomsbarometern och det som ni tittat på är ju superspännande i hur man förstår en generation. Men jag tänker, för att förstå en generation så behöver man också förstå en samtid. Man är liksom produkt av en samhällsutveckling. Så jag tänker att det finns massa saker att läsa in där i hur kommer det sig då att om de här antagandena stämmer. Att det ser ut så. Det kanske är att det har varit lite för tufft, lite för länge. Det kanske inte är en jättekonstig motreaktion att man vill ha ett bättre livspussel, att man vill ha mer fritid, att man vill ha bättre arbetsvillkor om man har känt att liksom, det inte sett ut så tidigare. Så det är väl min första tanke. Och sen så tänker jag att mycket handlar ju också kring, jag ska inte reflektera för mycket kring samtiden, men i princip alla trender pekar på att man går från någon typ av liksom, kollektivistisk idé till allt större individualism. Och mycket av det är ju också en motreaktion till ett samhälle som väldigt snabbt utvecklas, där man kanske inte känner att man har kontroll över samhällsutvecklingen, där man inte känner att man kan påverka samhällsutvecklingen och där man känner att man vill fokusera på det som man har kontroll över. Och det är karriär, relation till familj och vänner, status, materiella saker. Kan du se... det här, eller jag väntar lite med den frågan förresten. Jag går vidare till Dalia som du är ändå ordförande då för ett fackförbund som organiserar ganska många unga, får man ändå säga. Vad tänkte du när du hörde det här? Och också motsättningen då, mot det kollektiva och den starka individualismen som nu sätter igång. Men jag kan börja med att säga att vi har kommuner finns i, eller våra medlemmar finns i kommuner och regioner och offentligt finansierade bolag. Och det är sant, vi organiserar många unga socialsekreterare, kuratorer, chefer. Och vi ser ju att vi ökar medlemsantalet bland unga. Men bara kopplat till rapporten och liksom den här tankarna kring generation genväg, att det är lätt att vi kan tro att det är en negativ klang, men vi ska också förstå att de kommer från en samhällsutveckling där liksom tron på kollektiva lösningar är väldigt låg. Vi har inte lyckats lösa bostadskrisen, klimatkrisen, och samtidigt ser vi att A-kassan och sjukförsäkringarna har liksom försämrats. Och det är ju någonting som innebär att det blir väldigt svårt att få tag på jobb, och då tror jag det är inte konstigt att man tror, och som också Ungdomsbarometern har visat, att man har en hög tro på sin egen framtid, men inte så mycket tro till samhället, och det oroar mig väldigt mycket. Och jag kommer verkligen då återkomma i hur vi försöker jobba med det, men det var liksom min första reflektion att men det är inte konstigt. Nej, jag återkommer för att ställa frågor hur ni ska liksom tackla den här utmaningen, och det gäller ju även er, tänker jag. Men någon som snart och kommer att få känna av det här, de här motsatta kraven då, Henrik, du är ju också en stor arbetsgivare till unga vuxna idag. Berätta, hur stora är ni? Ja, men det stämmer, absolut. Max då i Sverige, vi anställer 5 000 per år ungefär. Och totalt sett i alla marknader så är vi 8 000. Ja. Så det är ändå en ganska stor arbetsgivare. Och vi har ju framförallt unga i vår verksamhet på ute på restaurang. Unga och från väldigt många olika nationaliteter, ska jag också säga. Så det är ju väldigt mycket ett instigsjobb. Folk eller unga då som liksom söker sig vidare ibland på arbetsmarknaden eller börjar plugga. Och en hel del unga också som stannar kvar och utbildas inom då Max, eftersom vi satsar mycket på utbildning. Så att genomsnitt då, så liksom åldern är runt 23 år. Man lägger på ett år ungefär om man tar med kontoren. Men som sagt, stora liksom, delen av vår personal är ju ute på restaurang. Så. Ja. Känner du igen de här annalkande värderingarna som börjar
glida in här så småningom på arbetsmarknaden, eller är det någonting du kan känna igen, eller bävar du in för den generation som kommer in, eller hur? Jag skulle säga att jag och mina kollegor också på Max känner igen det. Jag kan känna igen det som också pappa med barn, att det finns en del krav och förväntningar och gärna liksom, ja, men helt enkelt pengar i plånboken, ut och resa, se till att få en bra bränna och mycket fokus på yta också, skulle jag vilja säga. Men som arbetsgivare så har vi ju sett också möjligheter med att det kommer in en ny generation då, och det handlar ju också om att möta de unga som börjar hos oss och sänka trösklarna, göra det enklare att söka jobb hos Max helt enkelt. Mm. Så det har vi jobbat med på lite olika sätt faktiskt. Men hur förbereder man sig för en sån här generation då, tror du, som arbetsgivare? Ja, men för att bygga vidare på då liksom hur vi jobbar för att attrahera unga, så att sänka trösklarna kan ju lätt att säga, men till exempel så har vi haft en kampanj nu under vår sommarrekrytering där man på restaurangerna kan söka ett jobb på en gång. Alltså man beställer en burgare och söker ett jobb. Det är ju ett sätt att göra enkelt. Och då är det inte liksom med CV och ett personligt brev, utan det är liksom andra urvalskriterier som du enkelt gör medans du väntar på din mat helt enkelt. Så det är ju ett sätt, liksom göra enkelt, apropå att hacka. För att hacka. Ja, det var ju jättekul. Och sen så är det ju också så att unga idag är ju inte dumma, de är ju väldigt smarta och har ju väldigt mycket kompetens, men de får ju ett inflöde från social media på ett helt annat sätt. Hela världen är ju i telefonen, och de konsumerar ju också på ett annat sätt utifrån att de är digitala och spelar väldigt mycket. Så till exempel har vi haft också en kampanj nu under våren som heter Skills to Pay the Bills, som också är kopplad då till att söka jobb på Max. Så man kan ta helt enkelt sina färdigheter från spel, och sen så är en motor som kopplar det direkt till att söka ett jobb. Så att färdigheter som att jobba tillsammans, ledarskap och så vidare, det får man också en ranking i CS till exempel. Och sen kopplar man det och så söker man ett jobb. Så att vi försöker hjälpa unga att hacka, kan man säga. Ja, så ni verkar som att ni ligger i framkant där och förbereder på den kommande generationen. Vi försöker, absolut. Ja. Hur förbereder ni då er dagliga, om jag återkommer till det? Vad ligger i görningen hos er då? Hur förbereder ni er för en sån här? Just nu så, vi har ju märkt att vi ökar medlemsantal, har vi gjort nu de senaste 12 åren i rad, men vi märkte ju att liksom de fackligt aktiva har minskat, och där liksom började vi rannsaka oss själva och insåg att vi behöver göra en satsning här. Och i den satsningen så var det då satsning på unga, för vi vill driva våra medlemmars frågor. Och man sitter och spanar, men vad ska vi göra? Men vi kallar det en konferens. Så kommer de verkligen komma? Det är så här, unga en helg som ska prata om fackliga rättigheter och kollektivavtal. Inbjudan gick ut, och inom loppet av ett par dagar så hade vi 600 ansökningar till en konferens med 100 deltagare. Och det var fantastiskt att se. Så jag skulle säga att det är en myt att de inte vill eller inte har tid, eller liksom, det är inte flashigt eller status enough, utan det var väldigt mycket frågor om så här, hur kan jag göra? Och jag fick en enorm respekt till, precis som du säger, de är sjukt kunniga, har jättehäftiga idéer. Men de ville veta så här, hur kan jag vara aktiv hos er? Vad kan jag göra? Och när de fick de här hacksen som de kan göra i sitt arbetsliv, så liksom lämnar de oss väldigt, väldigt, väldigt taggade, skulle jag säga. Mm. Hur ser du på framtiden då? Hur förbereder du och dina organisationer? Ja, men jag tänker, om jag bara ska hoppa in på det som de har varit inne på, så genväg kan ju egentligen vara ett annat ord för kreativ. Mm. Att man hittar nya sätt att göra saker på. Alltså barn och unga är ju inte våra direkta medlemmar, men våra anslutna medlemmar till våra medlemsorganisationer. Och för oss så är det ju jätteviktigt att förstå vad deras behov är. Hur ser de, och då är det inte kring arbetsmarknad framförallt, utan kring demokratin, kring engagemang, hur de vill bidra i samhället. Och det känns mycket som att man lyfter att så här, engagemanget är på nedgång. Så mycket, det är inte riktigt på nedgång. Man söker sig särskilt till arenor där man känner att man kan bidra. Den här mottagarverksamheten, den är lite på nedgång. Där man känner att man bara dyker upp och blir presenterad någonting. Mm.
Men vi ser ju att medlemsantalen har gått upp med cirka 100 000 senaste 20 åren i barn- och ungdomsorganisationerna. Men den utmaningen som vi står med nu är att förstå hur ser demokratin och föreningslivet ut på 2000-talet? Vi märker ju en extrem diskrepans med vad som är förväntningar från framförallt politik, myndigheter, bidragsgivande myndigheter och det som är behoven från gräsrötterna. Att man säger vi vill ha mer lättrörliga aktiviteter, vi vill sänka trösklar, vi vill ha aktiviteter som man kanske inte dyker upp på under 3 års tid, men kanske 5 gånger. Och att man vill se ett väldigt flexibelt engagemang. Ett flexibelt engagemang, men där vi möter helt stoppkloss från myndigheternas sida. Så det är ju jätteviktigt för oss att belysa hur uppdaterar vi föreningsformen, inte bara till 2000-talet utan också till en generation som ställer helt andra krav. Det går inte jättebra i samtalen med politiken för det är mer krav och teaching. Men ja, det är ungefär där våra stora utmaningar ligger. Men jag känner ändå bara så här att jag säger det i början nu att inga liksom fel antag, man har nästan alltid fel i alla antaganden och man har också nästan alltid fel när man säger att alla antaganden inte stämmer. Så mycket är liksom det är ingen naturlag hur en generation ser ut utan att det finns ett ansvar i liksom, hur ser vi till att fostra en aktivt medborgarskap hos barn och unga idag. Det är ju inte så att man bara kan vara så här, det ser ut så här, nu kör vi. Utan det är ju ett ansvar från samhällets sida att se till att det finns förutsättningar att engagera sig, en syn på engagemang, att också fostra medborgare i vad som vi tycker är viktiga ideal. Bara ett exempel på kan du, att prata med politiken, att få myndigheter att förstå hur föreningsformen förändras, hur flexibelt engagemang ser ut i framtiden och så. Finns det något mer ni kan göra där? Alltså, det finns ju jättemycket som redan sker inom föreningslivet i att man hackar inte inom lagens liksom, regler sätt att göra det så lustfyllt och enkelt som möjligt. Det svåraste problemet man har idag är att rekrytera folk till förtroendeuppdrag. Det är inte antalet medlemmar som går med i organisationer. Men att göra liksom, föreningsbyråkratin så enkel och lättförståelig som möjligt. Att se till att det finns så mycket liksom, kapacitetsstöd som möjligt. Vi har massa organisationer till exempel som har digitala föreningar. Det är ett sätt som unga väljer att engagera sig på också. De har föreningar som driver deras sociala medierkonton. Det finns liksom massa spännande sätt att se på hur man kan göra det. Sverok har tagit fram massa rapporter kring liksom, spelvärlden, du var inne på det. Och i spelvärlden så finns också en målgrupp som de flesta är dåliga på att både prata med och rekrytera, vilket är unga män. Så ja, det är mycket spännande som händer i unga föreningslivet. Absolut. Anton, du ville kommentera. Nej, men och vi ska inte göra det här till ett civilsamhälles liksom politiskt seminarium, men det är ändå, jag tycker ändå att det är väldigt intressant. Det finns ju ett begrepp som lanserades av statsvetaren Erik Amnå, jourhavande medborgare, och det är ju liksom 10-15 år sedan där han argumenterar för att det finns ett väldigt stort latent engagemang, men man är inte medlem lika lång tid som man historiskt har varit. Så det du beskriver är ju en fortsättning på den utvecklingen. Och samtidigt ser ju liksom, precis som du beskriver, det offentliga stöd till civilsamhället, det är oförändrat eller krympt. Vilket ju är... Krympt, ja, skulle jag säga. Ja, absolut. Så. Ja. Stand by activism. Ja. Ja, det är också ett begrepp för samma fenomen. Finns det fler förklaringar? Nu har ni varit inne på en del förklaringar varför den här generationen bär på de här värderingarna. Jag som fångade upp det där du sa också. Det som jag reagerade på när jag läste rapporten, det var ändå det något minskande intresset för skola, utbildning. Att det kommer vara ge mig framgång. Att man inte upplever det. Vad tänker du kring det? Ja, men där kan man ju fundera på om det uppfattas som en slöseri med tid.
att man ska sitta i skolbänken i 5 år istället för att börja bygga den där framtiden direkt på något sätt. Så det är ju liksom, det är ju den uppenbara reflektionen. Att vi inte har institutioner som är anpassade för den framtid de ser. Exakt, exakt. Precis så. 5 år är lång tid. Ja. Så där är väl också så här att hitta en snabbare väg. Och information och kunskap är ju tillgängligt liksom, på ett knapptryck bort. Dels med liksom sin smartphone, men AI kommer ju liksom bara accelerera det. Så att, det är väl också ett svar att det finns genvägar där också. Ja, trösklarna är ju sänkta generellt vad gäller tillgången till information, tillgången till kunskap på så sätt. Och det är klart att det kommer få effekter i hur man ser på utbildning, men också folkbildning, om vi tar det som exempel. Att trösklarna är väsentligt lägre till då, ja men, säg att jag väljer mellan att gå en matlagningskurs genom ett studieförbund eller kolla på en YouTube-film för hur jag gör exakt samma saker. Det är klart att vi har det digitala med för väsentligt lägre trösklar på vissa områden, och det kommer ställa krav på samhället på andra sätt. Mm. Jag tänker att det finns mer saker att resonera om vad gäller orsaker, men jag kanske ska... Jag släpper in Dahlia först. Nej, men jag tänkte gå på det som Nora var inne på, just det här mottagarparterna. Men vi rannsakar oss själva nu. I TCO säger vi gäller våra medlemmar liksom demokratibärare, för de jobbar inom kommuner och regioner liksom, där man tar emot ansökningar, och det finns ju en hel del rättsliga principer som ligger bakom det. Och jag kan förstå att den här generationen upplever att det är trögjobbat, det går snabbt när de är vana med att hitta information så här snabbt och nästan vill djupdyka själva. Och så har vi tjänstemän som gärna vill gå igenom och bolla och liksom, är det här rätt i lagtexten och liknande. Och jag håller med att vi ska bli bättre på att ta emot, och vi ska bli bättre på att vara inkluderande, men vi ska inte sänka trösklarna i ambitionsnivån i våra rättsliga principer. Det är liksom, det är en demokrati vi alla upprätthåller, men hur kan vi då liksom stärka föreningslivet, vara kreativa om det är mer åt det digitala föreningslivet. Men hitta den balansen, att vi håller i den balansen, speciellt med den tekniska innovationen som kommer nu, är väldigt viktig, för det är andra frågor som integritet och säkerhet och sånt som vi behöver hålla koll på samtidigt. Absolut. Anton, du ville utveckla. Nej, men jag tänker både Nora och Dahlia pratade ju om samtiden, om att det finns stora förklaringar till att vi befinner oss där vi gör vad gäller då ungas värderingar, i att titta på hur deras materiella situation har varit, förutsättningar för bostäder och liksom arbete och så vidare. Och jag håller helt med om det. Men skulle vilja lägga till att det också finns en kulturell dimension. Och nu har vi än så länge inte nämnt ordet soft girl, eller för den delen tradwife eller looksmaxing. Vi har en lång rad exempel på trender bland unga som tydligt avspeglar konservativa värderingar, en mer konservativ syn på den egna personen, det egna livet, men också på samhället i stort. Och det tänker jag är liksom någonting som bör komplettera liksom, förståelsen av varför vi befinner oss där vi gör. Det är inte bara liksom det materiella, utan också det kulturella. Och det andra jag vill säga, det är att det har pratats om generation Greta. Och det har legat mycket i det. Men vi har också parallellt haft liksom skäl att prata om generation Bianca. Alla unga har inte varit... enormt progressiva i vad gäller synen på miljö- och klimatfrågor och jämställdhet. Vad vi nu ser är kanske en förflyttning av balanspunkten. Så något fler unga drar i liksom mer individualistisk, mer konservativ, mer pengajagande liksom riktning. Men det kommer fortfarande finnas Gretor. På samma sätt som det har funnits Bianca. Vi har övertolkat Gretorna. Det är absolut en fråga att ställa sig. Och hur det kommer sig. Såg det ut? Jag är bara nyfiken nu när du tar upp det här. Vi har precis haft ett EU-val. Hur röstade då de yngre där? Det går ju att titta på skolvalet. Och det är inte alla skolor, men det är många skolor. Och där är ju Sverigedemokraterna ganska tydligt största parti på högstadiet med ungefär en tredjedel av rösterna. Och bland gymnasieeleverna så är Moderaterna något större, Sverigedemokraterna är tvåa. Så det finns en jättetydlig högervåg på så sätt bland unga vad gäller politiska preferenser. Vad gäller liksom större analyser som går bortom skolvalet får vi nog vänta lite till innan vi ser liksom mer finmaskiga analyser på, liksom, på hur röstandet har sett ut på ålder.
Jag är ändå lite grann kvar i det här med skola och utbildning. Finns det några, liksom, vi säger ja, men vi har ett utbildningssystem som kanske är långsamt och så där. Finns det andra utmaningar till att man ändå i samhället i stort, tänker jag, att man inte upplever att skola och utbildning kanske levererar eller rör sig lika snabbt som det borde och så vidare? Finns det några downsides av det här? Någonting vi behöver hålla koll på? Vad säger du, Nora? Arbetsmarknaden är inte mitt expertområde, ändå står jag här. Men teknologiska utvecklingen de senaste 5 åren har ju liksom, det varit snabbare utveckling de senaste 5 åren än de senaste 30 åren liksom, gemensamt. Och det innebär ju bland annat att man kan förvänta sig en annan arbetsmarknad. Jag vet nog inte exakt hur den ska se ut. Jag tänker att det är ett uppdrag kanske för er, för Futurion att titta på. Men man kan ju absolut liksom, så här, om man tittar på det som lyft som särskilt viktiga färdigheter på framtidens arbetsplats, så är ju liksom kreativt tänkande, kritiskt tänkande, att kunna arbeta i grupp, liksom, det är ganska mjuka färdigheter, och där kanske inte skolan alltid levererar på det. Och så ser vi den här liksom extremt snabba teknologiska utvecklingen, och jag tror att det finns väl 2 svar till den. Jag vet inte vilken av dem som är rätt, men den ena är ju att man kanske tittar mer på hur man får in digitala verktyg i klassrummen, och den andra handlar snarare om att givet att omvärlden är så, alltså utanför klassrummet är tekniken överallt, så klassrummet kanske behöver fokusera på det som är mer mänskligt. I en artificiell värld kanske vi behöver mer mänskliga färdigheter. Det som inte kan ersättas av liksom algoritmer och robotar. Och det känns lite trögigt i liksom utbildningsdebatten att man pratar om så här, från skärm till perm. Och liksom, det känns som att det är slagord snarare än en seriös diskussion om hur framtidens arbetsmarknad faktiskt ser ut. Och det kan irritera mig lite. Det öppnar ju upp möjligheter också för oss som arbetsgivare. Så starta Max University. Ja, vi har det, Max Academy. Vi utbildar tusentals unga vuxna. Vi har 2 heltidsanställda som bara jobbar med utbildning. Och de unga vuxna som kommer till oss, de får en fantastisk fin utbildning. Det kan vara korta utbildningar eller kan vara utbildningar på över ett år om man ska in som restaurangchef. Och ofta är det ju unga som går in som restaurangchefer och får ett stort personalansvar. Och vi kan möta liksom och ge dem en utbildning där de faktiskt träffas fysiskt på plats. Och det är bara den vinningen att de träffas från, ja men från Haparanda till Malmö. Utbyter erfarenheter gör också att det liksom skapas vänskap. För om det är någonting som vi kan också erbjuda som arbetsgivare förutom då en lön, så är det just att de träffar kompisar. Det är liksom en av de viktigaste grejerna som vi har identifierat för att attrahera och behålla framförallt personal. Att det skapas sammanhang. Ett sammanhang, vänskap, ja, men som en familj då. Liksom. Vi är inte bara familjeägda, utan vi vill ju liksom att alla ska känna sig inkluderade. Så. Jag ska bara säga att jag kommer släppa in publikfrågor, men Dalia, vill du kommentera innan? Ja, men vi kan ta publikfrågor. Ja, då tar vi publikfrågor. Någon som sitter på en liten fråga här? Ja, där har vi en liten fråga. Då springer jag ner. Åh, här var det svalt. Jag tänker, alla unga generationer har ju i alla tider varit lata och piriga. Vad gör den här generationen unik? Och vem kände Anton? Vill du ge dig i kast med den först? Ja, det finns ju ett känt Sokrates-citat som brukar användas i den här typen av sammanhang. Så att förfasas över ungdomsgenerationen, det är liksom det är någonting gammalt och klassiskt, och jag kanske är gammal nog för att själv för att liksom ja men halka i den fällan liksom nu för tiden. Men så här rent krasst, vad skiljer den från tidigare ungdomsgenerationer? Men vi ser ganska tydliga skillnader vad gäller då synen på vad man bedömer som viktigast i sitt liv, och då finns, då är det tidsserie som i alla fall går tillbaka 25 år. Så vi kan inte jämföra med hur boomers hade svarat på samma typer av frågor, men tittar vi på de 2 föregående ungdomsgenerationerna, ja men kort, det som skiljer dem åt är att de värderar pengar, status i högre grad än de 2 tidigare ungdomsgenerationerna. Vad gäller både livet i stort och arbetslivet. Vi har också nämnt en liksom
ett annat beteende vad gäller röstande, liksom andra politiska preferenser på så sätt. Så nej, jag kan inte svara på vad som skiljer från alla ungdomsgenerationer, men åtminstone från de två senaste. Så. Och utseende, om jag får lägga till en del som ändå säger att unga idag, om man lever sitt liv genom TikTok, då är utseendet fundamentalt. Det är det som man möter, det är därför som jag tror att så här, man går förbi en Sephora-affär. Det är bara att titta in, vilka är det som handlar? Det är inte liksom äldre, utan det är väldigt unga som är inne där och lägger en stor del av sin peng där. Men där kan jag också säga att vi får inte att jobba längre så som det ser ut idag, och då vi vet att det finns en ålderism, så det kanske inte är konstigt. Och hälsa är, tittar vi på någonting som våra medlemmar värderar högt, så är det hälsa. Har det blivit en klassfråga, är det vi som fackförbund som ska driva det. Men jag tänkte också på att ett mindset som vi går in i nu, det är att alla de här unga medlemmarna, eller som vi vill, eller som vi nu också går i samma linje med er om att försöka utbilda dem. Det handlar ju inte om att vi tar in dem, sen vill vi att vi ska driva våra egna frågor, utan vi måste ju också vara beredda på att släppa kontroll lite och låta dem forma sin framtid. Vad är det som är viktigt för dem? Vi hade olika seminarium på den här konferensen jag nämnde. Den mest besökta, det var arbetstidsförkortningsseminariet till exempel. Men jag tänker också att det är viktigt att vi liksom, vi har skapat en fantastisk modell, vi har otroliga villkor och rättigheter, och det är viktigt att vi ger dem de verktygen, men också litar på att de är med och skapar ett samhälle för sig själva. Ja. Nästa fråga här. Ja, ena på. Jo, jag hade en fråga. Jag är ordförande för Vårdförbundets studentstyrelse. Och många studenter är ju unga. Men också verkar liksom i mitt fackförbund att få in unga. Och vi pratar om att sänka trösklarna. Vi ska göra det lätt att komma in. Men samtidigt så upplever jag att de unga möts av en stelhet i förbundet. Och att man stångar sig blodig. Det, som du nämnde bland annat. Om att men man får inte den här bekräftelsen. Saker sker inte snabbt. Och jag vet inte, hur ska man möta liksom unga som gärna vill få det här? Ja, men det går snabbt. Och samtidigt jobba liksom. Vad kan jag liksom jobba med så att också mitt fackförbund internt faktiskt på riktigt inte bara säger att vi vill sänka trösklarna, också locka unga så vi inte tappar dem. För att jag tror att det är viktigt att vi liksom också är den, ja men hur möter vi liksom, ja men du säger bland annat att hålla i de såna här grejer. Hur gör vi liksom för att våra fackförbund också på högre nivå ska förstå vikten av det och liksom verkligen göra det? Ja, men dels att det är ett uttalat mål. Vi är ett fackförbund för unga. I Vision tror vi inte på att skapa liksom en sidoverksamhet, utan de ska in i de ska in på arenor där de har mandat och makt att driva frågor. Sen ska jag inte sticka under stolen med att det är klart att vi har förtroendevalda ute i landet som gärna vill sitta kvar på sina poster. Så det är verkligen en liksom förbundsledningsansvar och så styr ledning och skapa de processerna som gör att det sker. Så lika mycket som vi jobbar med unga, så liksom jobbar vi ju mycket med våra lokala förtroendevalda med att förklara att liksom vi alla behövs. Vi gör den här satsningen på förtroendevalda nu, där det egentligen är så här, dela med dig, var generös med din kunskap, var inkluderande, och att, jag menar, ju fler vi är, desto starkare blir vi. Men jag kan förstå, och det kom ju också upp på konferensen, att man har liksom mött ett motstånd, men det är jätteviktigt att vi jobbar med värderingarna och kulturen i det. Nora, du ville kommentera. Ja, jag tänker att väldigt ofta, det här är ju för politiska partier, organisationer, alla, att man ofta gör antagandet att det är fel på liksom den andra, att så här, ja, men varför vill folk inte gå med i politiska partier eller i min organisation som är så fantastisk? Låt oss göra lite mer kommunikation, lite mer uppsökande arbete. Och det räcker bara så långt, utan det handlar precis om det som du frågar efter, om vad man gör internt. Och det är så enkelt som att fråga ens medlemmar, liksom, hur vill ni att vi ska jobba ihop? Vad är viktiga frågor för er? Alltså, civilsamhället är ju en demokratisk arena, och då är ju också spelreglerna öppna för den, liksom, den demokratin. Att lyssna och bekräfta. Att lyssna och bekräfta. Och vi hade två publikfrågor här. Då springer jag. Jag vill inte röra för snabbt heller. Hej, Ulrika heter jag. Kommer från Arbetsförmedlingen. Och jag tycker det var jätteintressant. Kan relatera även om jag inte tillhör generationen. Hur kan vi inom offentlig sektor
vara en del av det här och faktiskt stötta de här ungdomarna i att både få och äta kakan. Mm. Om ni förstår vad jag menar. Mm. Ja, men jag tänker i alla fall när våra medlemmar befinner sig, jag menar, att de lever i en vardag, det är liksom så här teknisk innovation och så här, vi alla vet att det går ju inte lika fort med digitaliseringen till exempel. Och där tror det är vi driver till exempel i visionen, men så här, de här frågorna är, kommer ju också påverka dem som en nationell digital infrastruktur. Det är ju någonting som vi ser att men här kan vi också vara en attraktiv arbetsgivare. Som ung, vad matas du av när du läser om arbeten inom kommun? Alltså, men det är bristyrken, det är jättetuffa villkor. Och så har det ju inte varit. 30 år tidigare så var alla de här yrkena icke-bristyrken. Så det handlar ju om att så höja statusen, jobba med villkoren. Liksom genuint riktiga arbetsmiljöfrågor tror jag är lösningen. Mm. Har vi nästa, två sista frågorna här. En där och en där framme. Ja, Jenny Målgren heter jag, kanslichef på Sveriges tandläkarförbund. Och vi har ju och ska jag säga ordförande i fotbollsförening. Så jag tycker det var jätteintressant ur båda de perspektiven. Men det som slår mig är ju att det som beskrivningarna som ni ger, det är också de här personerna som tack och lov kommer bli våra patienter framåt när det gäller tandläkarsidan då. Och min sammanfattning av det här är ju att vi måste bli ännu bättre på att snabbare sätta de här personerna i chefspositioner och ha med dem i ledningsgruppen, för det är de som kommer kunna hitta lösningarna på, för att de här personerna kommer inte bara vara förhoppningsvis våra medlemmar och medarbetare, utan som i mitt fall också patienterna. Och de har de här kraven, framförallt det här på skönhet. Det ska gå snabbt, det ska vara snyggt och helst kosta så lite som möjligt då. In med fler unga snabbt i de här ledande positionerna och i förbundsstyrelsen, inte bara på ungdomsmandat eller på studerande föreningsmandat. Nej, jag förstår. Tack. Och sen har vi här. Snyggt, tacka. Lars Öbensson heter jag. Jag jobbar med arbetsmarknad och ungdomar och träffar typ 10 000 ungdomar de senaste 3 åren och har föreläst om arbetsmarknad. Och en sak som vi vet om ungdomar idag och typ den här generationen som typ kanske går i 7:an nu då, ish, va? Alltså de flyr ju allt som heter liksom, alltså bristyrken. Det är inte okej. Praktiska yrken finns inte på kartan för många ungdomar, utan vi hittar många som lite statusfyllda schablonbilder som kräver lång högskoleutbildning. Det är liksom det man satsar på, och skolsystem och arbetsmarknad synkar ju inte. Hur ska vi locka ungdomar till de utbildningarna vi behöver för att klara av kompetensförsörjningsutmaningen i framtiden? Det låter som vi bara får ge dem betalt. Svår fråga. Men nog positivt att de vill utbilda sig. Och det ta till exempel YH-utbildningar. Det är ju en fantastisk satsning. Och det är liksom många som kommer ut i arbete väldigt snabbt som är anpassade till arbetsmarknadens behov. Men jag tror vi behöver alla rannsaka oss själva och bli mer inkluderande för att liksom ge unga en plats och mandat. Jag tänker att här finns det nog också en läxa att lära för arbetsgivarna. Jag har tidigare jobbat inom undersökningsbranschen och gjort ganska omfattande kompetenskartläggningar. Och man funderar på varför läser unga inte industritekniskt program eller liknande, säger arbetsgivarna. Och sen visar det sig att deras viktigaste rekryteringsbas det är unga som har gått samhällsprogrammet på gymnasiet. Ja, vad fan ska man då gå industritekniskt om man inte har alternativen i samma utsträckning i alla fall att studera vidare som en backup efter ett jobb inom industrin? Om jag ändå kunde få samma jobb med bra villkor och relativt sett hög lön för att vara 19 åtminstone liksom, med en utbildning på samhällsprogrammet. Så det är ju en dimension. Att, om arbetsgivarna värderar de liksom, yrkesprogrammen då, som vi tar det som exempel, då måste man också visa att man gör det rekryterad därifrån. Nora, du vill ge en avslutande kommentar kanske? Ja, jag tänker att så mycket också handlar om exponering. Du har varit inne på det här kulturella. Alltså så här, man formar av liksom vad som är budskapen och vad som man ser. Och det kanske är dags att göra de där också, yrkena också till statusyrken. Det finns ju en roll att spela i att liksom exponera folk för fler alternativ. De kompisar som jag har som jobbar inom praktiska arbeten inte har någon utbildning efter gymnasiet, tjänar dubbelt så mycket som jag gör. Liksom. Och har mycket bättre
livspussel. Och jag tror att det är många som hade lockats av det om de visste vilka liksom, karriärbanor som finns framför en. Men det är många sådana stora beslut man behöver ta i ganska ung ålder. Och det är inte alltid man får liksom, all information om, ja, om vad som finns, olika vägar. Att man känner till exempel att om man inte går på ett högskoleförberedande program på gymnasiet, att det går inte liksom, att plugga vidare, det går inte att få jobb. Mm. Det är liksom en myt som folk tar med sig, som inte stämmer. Mm. Mm. Ja. Jag vill tacka panelen, och framförallt så får vi väl checka in då på hamburgermenyn där för att se hur många av oss som jobbar på Max här efter den här semestern. Själv ska jag ta hand om en snart kille som börjar i sjuan, min son, som vill ha snabba cash i sommar och kommer att plocka ägg från våra höns och sälja till grannarna. Så att det kan vara han, jag trodde att han ville ha höns för att han skulle liksom, ja, djurvän på något sätt, men ack, icke. Han var entreprenör. Vi har äggkartonger från han har samlat sen i julas. Så att, ja, ni vet vad ni ska köpa ägg. Så med det så får jag ändå tacka panelen och tack för att ni kom. Tack.